Tjena Robert! Fyra stycken har stött fram här. Hoppas vi får samma lax som vi hade med... Var det Patrik igår? Det var en rolig autograf där i alla fall. Jag håller tummarna. Lägg till Börj. Still apps. Ja, du får skriva sen vilka du vill ha. Gary Roberts. Den är en hit. King Clancy Die Cut. Harry Lumley. Lumley. Börje Salming. Leo Komarov. Diecut. Ian Turnbull. Memorable Moments. Memorable Moments. Wendell Clark, retired numbers. When die cut, Brian Berard. Matthews. Hall of Fame. Och en diecut på Jonas Höglund. Höglund. Första boxen. Med. Säger vi va? Daryl Sutler, retired numbers. Börje. Russ Cortnell, die cut. Dion Phaneuf, captains. Matthews, one die cut for Balfour. Våran kära Ed. Ace Bailey. Joe Gilmore. Die cut for Phil Kessel. Howie Meeker. Daryl Sittler or Wendell Clark die cut. Wendell Clark. Kom igen nu, bästa blaster. Ge oss lite kärlek. Please. Die cut på Dan Maloney.
Daryl Siller. Oh, Felix Pott Van Dijk hade också. Har de haft en del rätt bra mål i Sverige historiskt. Frank Mihalic. Lemley och Howie Meeker die cut. Potsvan, record holders. Slaps. Och Mike Walton, die cut. Holy moly, my friend. Woo! Bam! Det är en hard sign autograf. Maple Leaf Marks, Alan Bester. Och vi ber väl till gudera att du saknar den då, min vän. Fan vad kul. Gudera. Här har de då. Where did I put them? Mr. Sleeve, where are you? Ja, jag kommer att uploada den direkt här. Jag hittar mina sleeves bara. Härligt! Grattis i alla fall. Det blir roligt detta. Laurie Boschman, die cut. Boschman. Trophy winner. Matthews, Shane Corson, die cut. Shane Corson. Gordy Drillin. Howie Meeker, och sen har vi Bill Derlago, die cut. Potsvan, över till Lex Potsvan. Gilmore och Pete Stemkowski. Die cut. Och tyvärr inget mer vettigt. Men en auto i alla fall. Borde vara ganska okej på fyra blasters, tror jag. Tackar Robert.